Angelina Ankori, Orion, Hiserasti, Ika Mora, Hellas orientering. Och nu vänder det in. Här kommer Hagapojkarna. Här kommer IFK Lidingö. Leksand växlade som 15 efter Delta Ronis. Kangasala 16, Lidingö 17, Densen 18, Renen 19, Vekalara Veikot 20. Hagapojkarna 21. Ulricehamn och nu vänder det in folk. Ronneby är 24, Gandvik är 25, 26 är Gävle, 27 är Linköping. Då har det gått 40 sekunder. Här kommer E5 och är 28.